Hej, jag vill säga någonting om den här boken, Galaterbrevet, en bibelteologisk kommentar. Jag går igenom vers för vers. Det är sex kapitel i Galaterbrevet och det är inte helt enkelt att förstå om man inte har nycklarna till det hela. Paulus var ju inte den första som skrev någonting i Nya Testamentet. Du har ju evangelierna förstås, Matteus, Markus, Lukas, Johannes. De berättelserna är ju före Paulus. Och du har också Jakobs brev som är tidigare. Men förmodligen är Galaterbrevet det tidigaste utav Paulus brev. Jag argumenterar varför. Eller jag. Det är den så kallade sydgalatiska hypotesen som hävdar det. Det var ju som så att när Paulus gav sig ut på sin första missionsresa så reste han ifrån Antiochia i Syrien och så reste han via Cypern upp till Mindre Asien, besökte ett antal städer där och så ungefär samma väg tillbaka. Men det som var märkvärdigt under den här resan, det var ju att det var framförallt hedningar som kom till tro. Han började med att tala till judarna och det fanns säkert judar som blev kristna, men framförallt var det hedningar. Sen när han kommer tillbaka till Antiochia i Syrien, där han hade sin bas, så får han ju höra ryktena om att det har blivit oro i de här församlingarna, i de här judiska sammanhangen som man har besökt, på så sätt att man har uppfattat Paulus nästan som att han kom med en ny religion, där man säger att man inte längre behöver Moses. Så här var stora oroligheter och det är det som föranleder Paulus att skriva Galaterbrevet. Det viktiga är alltså att komma ihåg i den här tiden att Galaterbrevet i första hand är skrivet till hedningar. Till skillnad då emot Jakobs brev som var skrivet med målgruppen judar eller judekristna. Varför är det här viktigt då? Jo, därför att saken var den att de hedningar som hade kommit till tro, de hade ju aldrig levt under den judiska lagen. Utan de hade kommit till tro bara genom tro på Herren Jesus Kristus. De hade upptäckt, precis som Martin Luther upptäckte sen, att man kunde bli rättfärdig och accepterad utav Gud bara genom att tro på Jesus. Men sen så kom hela problematiken in. Hur ska man då förhålla sig till Moses lag? Hur ska man förhålla sig till den judiska tron och traditionen? Från den sidan så tänkte man ju sig att hedningarna skulle konvertera så att säga, komma in i det utkorade gudsfolket. Paulus skriver i Galaterbrevet att så är icke fallet. Utan hedningarna behöver inte tänka på den saken. Det är mer än nog att ha tagit emot nåd utöver nåd. Att ha tagit emot Gud själv genom tron på Jesus Kristus. Det som fick mig att börja intressera mig för Galaterbrevet på ett särskilt sätt, för nu många år sedan, det var just detta att Galaterbrevet talar så mycket om friheten. Jag ville veta vad friheten i Kristus var för något. Ungefär som om att jag ville veta vilka gränser som fanns för den där friheten, vad jag kunde göra och vad jag inte fick göra. Det var ju naturligtvis omoget tänkt, men så var det. När jag började undersöka det här med Galaterbrevet så upptäcker jag emellertid allt eftersom att det här är riktat till hedningar som sagt. Och budskapet till hedningarna är att de är fria från lagen. De behöver inte göra laggärningar för att bli accepterade utav Gud. De ska stå fria ifrån matföreskrifter och sabbatsbud och omskärelse och sådana judiska regler som gällde just för judar. Det är det som är friheten. Nu är Galaterbrevet skrivet kan man säga, undervisningen är i två delar. Så först undervisar Paulus om evangeliet, friheten i Kristus och sedan i kapitel 5 och 6 framförallt så undervisar han om tillämpningen. Och när man kommer till tillämpningen, för då är frågeställningen den, jaha, behöver jag inte göra laggärningar då? Kanske jag kan leva precis som jag vill. Precis som många kristna tänker. Men då är undervisningen att vi ska vandra efter anden, efter den helige ande. Guds ord och den helige ande är vägledande för oss. Och det undervisar han om i Galaterbrevet 5 och 6.
Det var för övrigt den undervisningen som Jakob hade i sitt brev också. Jag tror verkligen att det här är en undervisning för vår tid. Vi behöver också lära oss att inte bara tro så där i passiv mening, utan vad det är att vandra i anden. Så nyckeln till Galaterbrevet, det är att det är skrivet till oss hedningar. Och det talar om att vandra efter anden. Och därför så är det här så spännande att läsa för oss. Är du intresserad så kan du gå till hemsidan där, sundlinen.se. Där kan du också beställa boken. Tack ska du ha och hoppas vi ses igen.